Okay. Så att det blev en taget en övergång här, så det hade kunnat bara vara helt kört om vi hade fått det liksom. Så det tackar vi för synnerligen. Hurra. Tack så mycket. Mm, öppnar nu. Så hon ser det, här filmning här på grejen. Ja, precis. Ja, du filmar för fulla buggar. Ja. Jag har ju inte sett den liksom. Jag vet inte vad det är. Jag ska försöka öppna den också. Det är något snyggt att släppa. Ja, när det fallerar så blir det bara att riva upp den. Ja, det är inte bara idag man får blommor av sig själv. Oh, kolla lila också. Vilken fin färg! Hur kunde du gissa den färgen? Ja, men det var ju bra gjort. Det är min favoritfärg. Vad slutar du? Hur många var det nu egentligen? Ja, i min tur var jag idag, eller? Ja, och med det så tackar vi så mycket för det. Och så säger vi tack och hej då. Och välkomna tillbaka till nästa möte. Som... jag väldigt, väldigt enfaldigt beslutar att vi öppnar klockan 15.40. Så det är en minut luft på. Och jag rekommenderar alla att gå ut och någon stannar kvar.